Klart för röstning. Ja för utskottet, nej för reservationen. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. Som talman är man riksdagens främste företrädare och i den rollen syns man ofta här på podiet i kammaren. Man leder debatter, leder omröstningar. Men som riksdagens främsta företrädare har man även många andra uppgifter som också är viktiga för att riksdagen ska fungera och för att den svenska demokratin ska fungera på ett bra sätt. Och viktiga samhällsfunktioner. Ordet för anförande går först till Caroline Nordengrip, Sverigedemokraterna. Varsågod. Talmannen gör ju mycket mer än att leda arbetet i kammaren. Jag leder ju också arbetet inom riksdagen som institution. God morgon. God morgon. Och nu är ni välkomna in på mitt officiella arbetsrum där jag då arbetar i nära samverkan med talmanspresidiet, alltså de vice talmännen och med gruppledarna och med andra för att riksdagen som institution ska fungera på ett bra sätt. En annan viktig uppgift som talmannen har är att föreslå kammaren en statsministerkandidat som kammaren sen får ta ställning till. Det gör jag genom att först ha samråd med partiledarna för de 8 riksdagspartierna. Då brukar partiledarna sitta i soffan där en och en. Vi diskuterar det politiska läget. Jag bedömer vilken kandidat som har störst förutsättningar att kunna bli vald. Innan jag lägger förslaget måste jag också ha en överläggning med de vice talmännen. Då kommer vi till punkt nummer 13, val av talman. Talmannen är förstås riksdagsledamot och därmed vald ledamot för ett visst parti. Men när man går in i talmansrollen så får man ta av sig sin partinål och sätta på sig riksdagens emblem istället. Det är just för att talmannen är hela riksdagens företrädare och ska därmed behandla alla partier på ett lika och rättvist sätt. Man ska behandla alla ledamöter på ett lika och rättvist sätt. Jag finner att Andreas Norlén är vald till talman. När jag blev vald så fick jag gå ut ur kammaren, för då var jag ju inte längre ledamot och skulle inte delta i det kommande arbetet. Och min ersättare lotsades in. Han hade suttit i en korridor och väntat på resultatet av omröstningen och lotsades in till det som tidigare hade varit min plats och som nu blev hans plats istället. Jag gick då direkt in i talmansrollen. Jag tog av mig mitt partiemblem och satte på mig riksdagens emblem och fick efter en kvart mitt första uppdrag, nämligen att avtäcka porträttet av min företrädare Urban Ahlin. En mindre synlig del av talmansuppdraget är att vara ordförande i riksdagsstyrelsen. Riksdagsstyrelsen är en myndighetsstyrelse som har det yttersta ansvaret för den verksamhet som bedrivs inom riksdagsförvaltningen, som är en myndighet helt integrerad i riksdagen som institution. Riksdagsförvaltningen, som har ungefär 670 engagerade medarbetare, ser till att allt det dagliga arbetet i riksdagen fungerar. Det kan handla om IT-experter, det kan handla om lokalvård, bevakningspersonal, konstitutionella experter, experter på många olika sakområden, som sammantaget ser till att det här mycket väloljade maskineriet varje dag fungerar och ser till att riksdagens verksamhet rullar på. Jag tycker det är viktigt att säga att man kan vara IT-expert på många håll i det svenska samhället, men det finns bara en plats där man kan vara IT-expert och samtidigt understödja den svenska demokratins viktigaste institution, och det är här i riksdagen. Talmannen har också en uppgift att representera riksdagen och Sverige i olika sammanhang, både nationellt och internationellt. Det gör jag tillsammans med de vice talmännen, och vi tar emot besök i riksdagen och vi reser ut i världen för att företräda riksdagen. Och förresten, hör ni, ursäkta mig, jag måste faktiskt gå nu för jag ska ta emot en norsk delegation i ett rum här bredvid. Hej, välkommen till Sveriges riksdag. Väldigt fint att vara här. Trevligt att träffas. Så, varsågoda.